Sendingen sendt i samstarve vi Eik og Norges Bærekasse. God dag og velkommen til HM og Estetisk Filmløyke og i Utråttarhøtlen i Holtsi og i Havn. Til i dag vi finna heimsmasterner og junior og senior balkonon og Estetisk Filmløyke. Innløyende omfærde var i jar og 25 li slåper vågjere i finale omfærde som begynner om en lytte løte. Tvei føreskli vi i dag, de Team Havnar Filmlagerfella som senior-lie og Team Alta, Eisnitja Havnar Filmlagerfella som junior-lie. Det første som får hente en liten velkommenholsen fra Kassen i Abrahamsen, 4-kjøpere, så gjerne vil dommerne presentere og lagt for så gjerne 4 ved en gesta framførsel som altså ikke blir dømt. Og her Pura Kloster for i gang. Please welcome the competition director, Katrin Abrahamsen. Dear gymnasts, coaches, judges, friends in AGG, officials and spectators, I warmly welcome you all to the finals of the 16th AGG World Championships 2015. The organizers and the Faroes Gymnastic Federation are very proud and pleased with the preliminary yesterday. And we do hope that this day will be even better. Good luck to all teams, and to all the others, please enjoy. I hereby declare the finals of the 16th AGG World Championships officially open. Katrin Abrahamsen, Høgos 4-kjøpere, har vi sett finalomfærde, og hun takker for en gående dag i dag, og sier Østene ser sommerløs vana at davren i dag blir enda bedre enn davren i dag. In the junior group, Team Zelda from Denmark. Og her så tar vi så at Lene som kommet på her i juniorbatchen. Diamonds from Estonia. Alta from the Faroe Islands. Roxette from Russia. National team from Bulgaria. Etar Elite from Bulgaria. SKMJ Mantilla Joy from Czech Republic. GC Ritmica Perfetto from Estonia. Ardor Junior from Italy. Victoria from Russia. Team Amelit from Denmark. And Minotit Juniors from Finland. Dette var junior-liene, og så det senior-liene som kommer her. In the senior competitions, the teams are Team Japan, Madonna from Russia, Rhythmic Expressions from Canada, GC Yannicka Sunshine from Estonia, Ovo Team from Finland, TJ Sokol Velki Tinik from Czech Republic, Inef Barcelona from Spain, Expressia from Russia, Team Havnar Filmlagerfella from the Faroe Islands, Minotit from Finland, Ritmica Cartagena from Spain, and national team from Bulgaria. At det så ett 25 linjer som kommet videre til finaleomfærdig i dag. Og sjálvandi ungen kapping utan domarna som alltså 24 i tallet, 12 till juniorbatchen och 12 till seniorbatchen.
Og her at det er også två huvuddomare, en til kvann bølgen. May I present the judges? The superior jury are Zita Bukova and Jana Videnius. Judging the junior competition are these people. Technical value head judge Uti Havia. Sonja Kleinerova. Jana Romanova. Desislava Pejcheva. Judging artistic value head judge Laila Timofeva Amaneva. Lilia Morozova. Banta Danielsen. And Kumiko Kisara. Judging execution, head judge Alla Kosheleva. Francisca Martinez Gallego. Lea Kripi. And Anna Hilleström. Judging the senior competition, technical value head judge Mal Calve. Maria Garcia Trio San Martin. Saori Kupota. And Anneli Riga. Judging artistic value, head judge is Tatiana Miroshinchenko. Polina Nochevnova. Elena Dukova. And Mette Jörg. Judging execution, head judge Päivi Alrostamtu. Renata Verbova. Elna Johannesen. And Victoria Chanteri. Judges may take your places. Hatta var så tar 24 domarna och två huvuddomare som alltså dömer kappingarna efter i det och självande låter att till mest så att det är två första domare där man måste och han ska någon till alltså Banta Danielsen och Elna Johannesen som där björs så var ett sånt ner runt där i häsnösen. Ja, det är helt säkert. Det har dömt öliga kappingar i nekvar nu. Och här är väl dömtar och så som domare. Så kanske här dömer ju inte till linjerna som alltså förra vinner om ganska. Så det här är inte partuskar det ser. Så ja, så det är stort lätt. Ja, och det första som händer är en gestaframförsla. Detta är det kinesiska livet som är med government i Jar, som att linje var government i Jar. Och detta livet har finns ju huvud till att framföra i det högsta inte kommer i finalen. Ja.
Team CSO ur Kina, som altså fikk høre at börja i dag vi en gesta framførsel til å være så snart ikke dømt der oppe her, og her var så kanskje her vi finner høve til rettelig å mjøte av å gå Ja, med Bjørs. helt sikkert. Og vi er nemlig, og her det har vært slutet som gesta i det, og det nok mest tog at jeg kommer lengveis fra, og det nødtjer, til og for lot for HM. Så vi må lukka som vise at det er gesta blitt ned. Ja, det var nevnt der enda vi navnet i Østene, så det stod ikke alle nå. Shui He, Sidu Lu, Anki Hua, Xiao Ying Yu, and Xing Lu. Coach is Zhu Liang. Og her vi HM og estetisk filmlage av sånn å börja kan man säga finale omfärre som ju ja. We are ready bästa now det for bästa vi the för first oss. junior entry. Det blir Please øyelig welcome spennende. Team Zelda from Denmark. Det har vi lagt fire vi en danskon juniorlige. Hesar og i karakterer og i jar. Det fikk jo 14,55 og litt så i etter enda noen. Men det var spennende, allikevel så ikke vet om det kanskje kunne gjøre det opp av det bedre idé. Ja, det så karakteren og det vi lagt det sammen med karakteren og i jar. Ja. Danska juniorlige team Zelda vi en tar seg ut av å sikre. Ja, jeg hadde det. Ikke så benkene klarer det første. Nei, slett ikke. Det er så stolt der ut, og ja, det er mekket av det vel. Og selv om det er ikke lov kanskje ut i upplagda finalbøtjen og kanskje til det, så er det så sånn at det er flere li som, det kommer bare 2 li og kan vente ved vi. Og tog der så også kan snakke vi i finalene, og faktisk begge juniorlinjen i Danmark er det vi. Ikke seniorlinjen, men begge junior. Josefine Lundgren Kollerup, Karoline Clara Ottesen, Sofie Schrøder Lorentzen, Sofie Valentin Windberg og Stephanie Lund Sigvar. Coaches are Tina Jensen, Line Max Andersen, and Tine Nyholm. Choreographers are Tina Jensen and Line Max Andersen.
Men hvordan velger domarna så ser linje ut? Nu säger du att det är juniorlinje men inte seniorlinje så Danmark skulle dömas. Ja, alltså bägge juniorlinje har klarat sig förhållandevis väl mot seniorlinje i karriären. Men man är så valt att det bägge vi. Det är inte ordet räkna vi, men det är man så valt. Man är väl spär åt föreslig i juniorna. Men hesa att de ska ha så lite framför för det för så akkurat kvui bäger vi, det var ju inte. Men det är alltid så valt. Det är så mätning till domaren. Ja, så mätning till domaren, ja. Och just domarna brukar alltid analysera att han har första juniorframförslena och första seniorframförslena till att lägga nivå. Och där har vi första öliga köpning. Ja. Nu är det så vant för seniordomarna som nu skulle röjna sig. Ja, juniordomarna har alltså långt i rock nu igen. Tar brukt att ta lötnat att ta presentera det danska livet och på bestämma nivåer till det. Och det livet som kommer av golvet nu är alltså seniorlivet till Japan. Hur var vi karriärer till Tarmen i Rhein? Vi driving på tär 18,32. Så det klarar sig väl. Ja, det gör det. Det är öliga goda. Team Japan seniorliga Japan precis där björs. Verkligen flott. Alltså jag är näck filmlaga jag har här som favoritter. Då har man så väl maktan där röra sig på och alla kroppsrörelserna röra flotande och här är öliga synkrona. Ja, ta som jag också säger att därför om man nu att det här var som här från vitsidan om man nu tar högra hjörnet och står här någon lott. Det var fullkomligt så kan säga. Ja. Så det är verkligen avhåvärsta fältjävisne om ganska det här kunde. Det är inte mitt topp tror jag än, men det är ganska väldigt kört.
Ja, så da det ligger her oppe i 18,3 Det är för det. Så är det The nog så members of kött Team att komma långt Japan upp. are De var så donaliga. Haruna Hamaguchi, Mia Tanaka, Moeko Makata, Ami Narishige, Haruna Yoshie, Kanako Ueda, and Riho Ori. We will again pause briefly while the judges are Nu deliberating. skal juniordommerne lägga en nivå efter. Photos can be bought from the website shown on det som the vi så screen nu. now. It is Akkurat det sørste her, Ja. Ja, hette lukka som Ja, en øyelig imponerende ja, ende, det är eller det. kickstarter. Men lite sintor uttryckt kanske det första lite jag tar här. Vi såg att ögonen så som chatte Lippa ut, ja. Så vad som det tog i kanske. kan vara det- Ja, det var jag hade akkurat lite var inte flottare det första lite jag gör. Ja. Men det är sintor det vi att alltså allt ska sampacka och en lite alla mod lite det som där öja och spänna rätt. Vi tar sånn om at det var et kickstarter så russeslig, men Ja. ui en lytte, så det ikke tan øynstak. Ta Nei. mat av sagt hans være Ja, livet som fetter og pata. Purasta och kanske särskilt det vi att här som lytta alltså det är öliga tydliga mycket att här halta rätt. Ja, det han som var litt, hon prøvstiv. Det är Hon är det. ikke Så han just ska hon spänna rätt We i have sin the kroppen first och results ready. Ja, Ja. så Team får vi Zelda karakter. from Denmark. Technical value 4.65. 4.65. Artistic value 2.8. 2.8. Execution 7.8. 7.8. Total final for today 15.25. 15.25. Added to the preliminary sum of 14.95. Total competition points for Team Zelda are 30.2. 30.2. Feknar danskar junior jenter Det har helt för säkert haft mål karakteren. att för hon 15. Det Ja, är och det- säkert på. Det är där så förnar. Ja. 14,55 så jar och 15,25 i det. Ja, ordentligt flott. Och så är det att Asgård nu höll We med are vattna ready for till the next att nu junior kommer team. ett finsk Please junior welcome league. all Ja. Team Junior Och dessa from kommer vi Finland. hjälpa till. Ja, helt säkert. Dessa är öliga donaliga. Hetta junior lie cha Finland över junior team Ter Finko Seichan 35 och i Jar. Så Ja. det blir spännande att veta om Ter kommer när i Archan i det. Det här kunde väl hänt. Maria, c'est ma rivière, comme la Seine et la tienne. Mais il n'y a que mon père, maintenant qui s'en souvient. Quelquefois, les oiseaux de ma rivière nous chantaient la liberté. Moi je ne compris guère, mais mon père, lui, savait. Écoutez,
Och junior team ur Finland som alltså fick 16,35 i jar och där blir kallt ut där och på 16,35 Jag där. vet inte. Alltså jag helt akkurat kan säga kanske inte så synkront ut. Men alltså det öliga goda smittlika. Det är ändå en satta plats i jar. Så är också torra mål är gå ska komma med topp 5. Det är också vi. Så det är spännande jag vet. And the team members are Cecilia Hellström, Silja Kaupila, Irina Kanueva, Sara Martinen, Laurel Matt, Iris Nuponen, Ida Pasanen, Sandra Pipo, Kaisa Ruismäki, Vera Tiainen, and Ella Vesainen. Coaches are Anne Niemenkari Kilpi and Pia Reike. Choreographer is also Pia Reike. Ja, alltså det finska juniorliget som från ja, du ser att det är Fela. Ovo, ja. Det är ett öliga respektera Fela. Och öliga näcke filmlagar damas nu väl serien så att de och det är vi alla tyna och filmlagarna. Så det är helt säkert ett liv som för att vara senior ganska om en 8 år eller att vi ganska det så jag ganska nog så ungar ut allt det. Ja. Så det här är helt säkert spännande för For Team Japan. Så skulle vi till karteringen till Japan. Technical value 5.75. 5.75. Artistic value 3.55. 3.55. Execution 9.1. 9.1. Total score for final 18.4. 18.4. Added to the preliminary result of 18.3, total competition points for Team Japan or 36.7. 36,6 till Japan. Därför är det så en liten dropp. Ja, där ser hon nog där ut. Ja, där är så blöjar och glädjer, alltså alla tyna. Både Kina och Japan säger att det We are är så now glädjer ready alla for tyna. Team Madonna from Russia. Så ska vi ta russiskt seniorliga golvet. Detta är Madonna. Hesar vår rättliga samförande i Jar. Ja, och har en kvarter på 18,8. Ja, vår 5:e plats i Jar. Heter öliga go filmmakare. Så det här var spännande att veta hur ska jag gänga golven nu. Är det mer uppsättare där än där är det? Det där är de på final ungefär. Det De har är mer uppsätt. akkurat det. Och det är tatt. Det kappas öliga tatt.
Natalie heter Madonna, og her russiskar, og her finner jeg satt på seg jar vi 18,8. Femton plass, ja. Vi 18,8. Ja, og Madonna en fela som har vunnet HM flere før. Og men kanskje det som så som Edu vurderer så ser det ikke ut til at noe særlig nytt kanskje i serien i chatten, men jeg mener meg det kanskje tog det ikke kan få opp kanskje lista litt til det, så det er øde vel fire teknisk. Det vil jeg dommeren ha. Ja, och nytt spännande. Det är ganska mårt att säga hemma eller så. Ja. The team members are Daria Kuklina, Maria Maltseva, Kristina Obolskaya, Marina Onishenko, Lyubov Palchikova, Anastasia Ponikarova, Polina Sosnina, Yulia Urantseva, and Daria Stanova. Coach for Team Madonna is Zanya Glizina. Her skjøtter vi så et litt chatta i Ja. Vi hade kanske lite Jack inte super. Nej, det sa synd lunka ut. Ja. Så What enten? Ja. Yeah. We are ready for the results from Ovo Junior Team. Karteren til Finnmo. Technical value 5.25, 5.25. Artistic value 3.4, 3.4. Execution 8.35, 8.35. Their total score for the final is 17.0, 17.0. Added to yesterday's preliminary result of 17.35, total competition points for Ovo Junior Team is 34.35. 34.35. til Kær. Takk, kom det ikke nok der vi? nej. Klar, jeg finner veldig klar til det. Ja. Det så helt snakkt där ut in Nej. här. Men helt We are kanske now allt ready Jack for så the där next så super. junior entry. Please welcome Diamonds from Estonia. Sindra Olsson synkronitete. Pesar Så ska- ja, Estland. Diamonds, ja, här är Estland det gör som 4 i jar junior nu. Ja, og her hadde en karakter på 16,20 Ja. i jar. Så jeg ser her, ja, gjør det godt til det, så kom det inn. Ja. Spännande. Man mano t'accorgi che il vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso, la bella stagione che sta per finire, ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. A mano mi perdo e ti perdo, e quello che è stato ci sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera, e non come adesso nei sabato sera. Ma dammi la mano che
tempo l'amore è tornato da te. Estländska lige Diamonds vi ja tog innerlig jag vill faktiskt säga en av de mest innerliga framförslån Ja. det ser ju någon Virkelig innerlig og det livet seg ordentlig vel i toneløgjen. ja och gåan stål från Asgård Ja. det säkert lite eller som man säger men det det ropar ropar också bestämt Ja, nemlig. Altså, det er vita. När det är så spännande och sin balansen och så där. ja Men det klarar alltså virkelig vel. och detta lige fick alltså 16,60 i jar Ja, och det här ligger så 0,15 från treplassen. Så det är nog det heter kämpa för det. det kan vara realistiskt Ja, ja. Det är mäktigt väl. And the team members of Diamonds are Annie-Lise Hope, Anela Celiste, Helena Celiste, Marianne Romet, Trinity Lisa Lotta Kannus, Gled Eirin Tern, Karoli Peck, Katrin Fesak, Marlene Erelin, and Marlene Vinaku. Coaches are Grete Reimann and Katre und Lidmitz. Stor smula så och i Kiss and Cry hade någon i Ja. soffan och där från estländska linon som alltså kallas Diamonds som vi så tjå ändå graver Lite Öliga Jack symptomer. Osnö och ja, och lite Jack ordla gott så där måste så öliga blött och läckert stod. Ja, öliga lätt. Ja. ja We are ready for the results for Madonna from Russia. så ska ta karteringen tjå Technical value 5.7, 5.7. Artistic value 3.75, 3.75. Execution 9.1, 9.1. Total points for the final 18.55, 18.55. And added to the preliminary score yesterday of 18.8, total competition points for Madonna are 37.35. 37.35. 33,35 ta sast att Ja. hatta var det inte glad Nej. för nej det är ombrott nej Det är ombrotnar, ja. Det hade helt säkert att komma långt upp i det. We are now ready for rhythmic expressions from Canada. ja och till Sean då tror jag att jag fick 18,8 i jar Ja, och för det nya är det. 18,55 i Ja. det då så ska leja ja Nog så stora månader. men här kommer så till kanadiska damer seniorliga som är Rhythmic Expressions och där fick 16,40 i jar så Ja. heter inte att de främst Nej, det är det inte. Nej. Men det här är då gåar hit jag lugga.
Rhythmic Expressions ur Kanada. Og hva sier du samarbeider vi ur Jan? Jeg halte at Janvajna gikk ikke så vel i det er ikke Dømon. Og det er jo et liv som i lakkere enda i finalene. Men det er nok så særligt liv som vi nek år, og det er den der Evelyn som øyreta fela i Kanada, og hon midt i forsen og gonger øyelig høyt på Italia. Og Anton har The team members of Rhythmic Expressions are Diana Kwan, Michelle Kim, Sophia Wang, Sofia Manko, Xenia Yudaikin, Jessica Crum, and Natalie Soya. Coaches are Diana Kwon, Evelyn Coop, and Valeria Seitz. Så det ja, nu så jag vet lite Ja. Rhythmic Expressions här. Hade akkurat Jack inte så öliga gott. Det var ju som det var haft. Ja, det var synd och Så sen du upp som en bojar och är shorta klara för Det är mig. så kött och här och där släppte ju bönen och kött. Ja. Och så är ju Bönen ska hänga efter. Nej, det We ska are inte. ready for the results for diamonds. Så ska ta Technical estländska value har 5.35, 5.35. Artistic value 3.3, 3.3. Execution 8.7, 8.7. Total score for the final 17.35, 17.35. Added to yesterday's preliminary result of 17.7. Total competition points for diamonds 35.05. 35,05 till estländska Diamonds. Man ska inte snökt där ut. Nej, och där fick jag på om att varsar vi flaxmål från vänner. Det är nu så jag kanske det var trubbel att komma trea plats som det helt säkert var rätt efter. Ja, och det som händer nu det här höllen från koka på den vägen tror att nu skulle vi ha ett förstli. Ja. Anna förskalie till juniorlie som kallas Team Alta. Ja. Och det ser ut till att de börjar bara efter att få grönt ljus från domaren om att här är klara till att ta emot det som juniorlien som ska alla golv kvar eller det. Team Alta. Ja, här kommer vi på ett undantag att vi ur Västland och släpper vi juniorkappingarna. Och där står så väl det gör det så. Ja, det är ju första för. Ja, det är första för. Så vånande kommer att standa sig väl och gå någon där. Lukas med gör. We are ready for the next junior entry. Please welcome Team Alta from the Faroe Islands. Och så kokar höllen. Ja, heter man vera en stor löta. Vera hemmabanna, hemmagolven. Till HM och Estedskonfirmation och Smylande. Kom så, Team Alta.
Team Alta. Ur Färjön, ur havnar Fimlaga fällan. Och hemma golvet och vi har en finale i estetiska filmmatchen. Vad säger du Kakan? Ja, jo, jag hade Jack väl här och Janva som kickar sin dörr, chonkare. Ja, jag sa bara att de sa att Nina hon fick inte färdig på innan så. Men det är så som kan hända och jag hade annars Jack väl så dem och loppen var ösnen hö och gå. Så jag hade kunna vara nöjd där. The team members of Alta are Natalia F. Knudsen, Elspeth Lamauke Dalpö, Jonna Hansen, Frøyon Nygård, Anja Petersdottir Pedersen, Barbara Elendersen, and Ragnhild Andreasen. Coaches and choreographers are Barbara Jansdottir and Rakel Jansdottir. Ja, och hatta var alltså ta förska juniorlige och här kommer så en balans att sätta man. Jag vill bara ankor synter det till vik först, men Här kommer så ja, lite. här lite. Det är alltid jackpoint. Jag får på en öl. Ja, öl högt upp och hon länder ju ösne väl. We have the results for rhythmic Så expressions skulle from vi Canada. ha karteringen till Kanada. Technical value 4.6, 4.6. Artistic value 3.2, 3.2. Execution 7.95, 7.95. Total final score 15.75, 15.75. Added to yesterday's preliminary of 16.4, total competition score for rhythmic expressions is 32.15. 32.15. Det är för ösnen ny rum. Här hade 16,4 och jag och för ny rum 16 nere 15,6. Ja, till rättliga störst låt. Till rättliga störst låt. Så det är slett inte så väl. We are now ready for Hade lite GC det var Janica som inte Sunshine from kör så väl. Estonia. Och tack onkel köttet där vi får bant ut av Galvi efter och nu är det ett Estlands Ja. li efter. Ja, Janica Sunshine. det är ösne ett gott li. Där fick och 18,25 i jar.
Estlandsli, alltså Estland, Jannica Sunshine. Ja. Ja. GC, Öjliga Jannica kraftfullt Sunshine from framförsland Estonia. och öjliga överbevisande, hade jag. Hette är en serie som är finnen Anton Lane har gjort och annars är det Fela som är Jannica i Ryssland, i Estland och han damen som sätter Fela i stan och är Jannica. Okej. Hon är så inte i Felan mer, hon är flytt till Kanada, men här halda av. And the team members are Evelyn Mutli, Ilona Aigro, Kristin Laupa, Maris Kagen, Saskia Wuk, Annette Meger, Annette Railihani, Freya Tralla, and Laura Case. Coaches are Christina Noor, Marie Kamarik, and Maria Janowitz. Choreographer is Anton Leinen. Här så vi så undertrycker för att i estländska linan. Ja. Jannica Sunshine, öliga synkront. Öjliga synkront, det är ju sant. Här kommer lite. Ja. Det såch där. Ja. Det viskar ju Ja, inte synd rotot. rotot, men det kommer rätt lätt. Ja, Det det var så We inte now det. Nej, jag tar have inte the det. results for Team Alta from the Faroe Så Islands. det färger som skulle ha karaktär. Technical value 4.3, 4.3. Artistic value 2.65, 2.65. Execution 7.65, 7.65. That gives a total final for today of 14.6. 14.6. Added to the preliminary from yesterday of 14.55. Total competition score for Team Alta is 29.15. Nu tror jag kommer finna mer än Ordentligt stort att Hörde man det säga. Så här där jag bitsnar. Och ända var också misstag och så där kunde vi uppa det bättre. Ja, och en We are som now var ready for linon som Team kan man så Roxette säga är from Russia. 4 juniorli och det första liet är bara det är 2 som har funnit mer nu jar och andra liet är det första. Så det är flott. Och det ska bort vi göra det och så är det vi tacka emot Roxette ur Ryssland som är ett juniorli. Ja. Hesa damerna fick 16,90 i jar.
Roxette ur inte Sverige men Ryssland. Ja. Akkurat. Team Roxette from Russia. Ja. Här så så just nu öle ungar och sånt. Ja, Det är det ett gör det. unglingalim men Ja. ja, akkurat de är öle lite faktiskt. Ja, det är faktiskt och hetta li alltså Roxette det här felläget det har ofta haft liv som är för fram i åtton. Men hesa ligger så inte än för fram i åtton, men kanske nästa år eller. Det är precis. Ja, det gör det där. Och Olga och en vänjare som är vi följer där. And the team members are Okej. Anastasia Igulkina, Anastasia Bokareva, Ellen Mosoyantek, Nina Jurina, Polina Tsikurashvili, Elisaveta Tolmacheva, Marina Chekakova, Alexandra Osipova, Maria Simakina, and Alisa Klimovic. Coach is Olga Ponikarova. Och till hemma Ja, Olga det var Olga, ja. Hon är gjort en förskollegen och vi först. Ja, kanske vara vi att vi märker att det sitter så soffnet här har så sträckte bipparna alla tiden. Ja. Det är inte därför men som vi väntar. bunna någon eller vad. Ja, är rockna vitt ja. We have the results for GC Janika Sunshine from Estonia. Technical value 5.7, 5.7. Artistic value 3.55, 3.55. Execution 9.2, 9.2. Total final score for today is 18.45. 18.45. Added to the preliminary from yesterday of 18.65. Total competition score for GC Janika Sunshine is 37.1. 37.1. 8 för samlar karaktären chatta mom och ja, här är det ösnö förnar som att det ser ut till att vi senior linjen här är det bara på ena linje som här till som vi tar upp efter och tar vi till japanska det första. Ja. Så det Ovo. Så är det Ovo. Hette är ösnö absolut ett liv som det är gott liv. som man ska glädja sig till. Börjar vi Ovo så kan man vänta. Ja, just så. Jag tror att senior linje ur Finland och jag sa var det Sera samförande i Jar. Här finns 18,85 i karaktär för dig med Jar. You have banished me from the land where I was born. Here I am forevermore, a stranger. Still I followed you and did thy will. I am so small on this earth, I am nothing without you. Daring to doubt you at all is a knife to my heart. Little by little I'm losing my way in the shadows. I am losing my hold and the world falls apart. You have to be there, you have to. Without you I drown in the deep. Too far from land.
Ovo team Finland och om det var då hittar som helt sig känna central appa att det kan man så jag kan inte lägga det är Anna av någon Björn Ulvaeus som har just hetta läge som finska läge framförde till nu. Helt med så tror jag center av kick som den någon. Ja, här var också småväges men det var samförande Arjen. Alltså det här alltså älskar hit just Lino. Oj, den är flott lit. Och öliga man hörde Askarn. Kraftfullt, ja, och Askarn älskar det. Ja. Men här var också, ja. Så jag vet inte. Hon kom inte ordentligt upp mot ändan. Nej, inte för, nej. The members of Ovo team are Jenna Alavatola, Laura Hirvonen, Janina Klang, Misa Ojeniemi, Mereli Keltanen, Jenny Pennanen, Mira Syrjele, Laura Tuompo, Henna Ahokas, and Yasmin Rasinkangas. Coaches are Anneli Laine-Nehtenen and Katarina Holström. Sommarröjnas möjligast klara inte att delja det. Hatta var flott. Hatta var hårt och en standande flott. Jag hade jag sommar att de klarar kört. Nej. Att det har gått släpp. Inte ordentligt. Nej. Färg sträck på inne. För den här. Det är som vi har något littorna att det är center ja, det är en varje ute i det. Likadant så är det perfekta. Och öliga stottla sucha att man tårer att riskera center. Ja, och det är just det som finner kanske göra mer än andra. Ja. Tacka chanser. Ja, helt säkert. We have the results for Roxette from Russia. Technical value 5.0, 5.0. Artistic value 3.25, 3.25. Execution 8.55, 8.55. Total score for today is 16.8, 16.8. Added to yesterday's preliminary result of 16.9, total competition score for Roxette is 33.7. 33,6 sti samla och här som har en omfärnon till Roxette ur Please welcome national team from Bulgaria. Och så färdar vi alltså från en fantastisk li ur Finland till ett inte mindre fantastiskt li ur Bulgarien, landsli och det är national team. Ja, juniorli med Martrui Ujar. Vi 16,5 fors. Ja.
Detta var alltså juniorlandsliget till Bulgaria och ja, vi har en kvarter på 16,85 så var det ett nokkla treplats. Ja, det var det. Och här är öliga väl fyra tekniskt, alltså så jag Janvainar och loppen så öliga väl. Det som kanske manglar sin tur till Bulgaria, det är kanske få en öliga spännande serie. Det har ju snäcka pengar och man ser ofta att det kommer attorlig kapping och i somodrakten som är framan ontan. Så ofta ser man att drakten ska passa till tema och det gör de så ösniga, men så kan kanske välja det och sen sang efter drakten kan det här va. Just så det har några avmärkningar som andra kanske inte har. Ja, det är man hur man går sig säga vi jag när ja. The team members are Vanessa Pesakova, Mihaela Savova, Elina Kurteva, Elmira Kamusheva, Kristina Nikolaeva, Raya Litsova, Stefanie Stefanova, and Monika Sokerova. Coaches are Theodora Gramatikova and Julia Todorova. Det är inte alltid man vet kvitt där gråta att det sitter här. Jag tror inte vad det om hon gråter glädje. Jag hade det. Jag hade så det ut. ordla väl till dem. Ja. Det sa ut. We are ready for the results for Ovo team from Finland. Så är det Ovo team som ska ha karaktär. Technical value 5.6. 5.6. Artistic value 3.65. 3.65. Execution 9.3. 9.3. That gives a total score for today of 18.55. 18.55. And added to yesterday's preliminary score of 18.85, total competition score for Ovo team is 37.4. 37.4. Här sitter 8 inte så naktar damer här är förna 0,3 ner och det är allra helst att lite Please welcome Det är TJ Ja, här rockar vi. Velkytinek from Czech Republic. att det check inte var. Inte så Det var super. rakt och det finns streck på en Nej. och ja. Det var ohäppigt så den. Nu skulle vi så i att vi har ett tjeckisli galve Sokol Velkytinek om det uttalas så. Ja. Och här så fick 14,05 Ja, så här ser det ut i efter ändan nu det.
Sokol Velkitinek ur Tjekkia och ett liv som fick 14,05 och i jar och så stod inte och i främre ändan. PJ Sokol Velkitinek from Czech Republic. Här var ösni jar 18-4 lige han har filmat kvällen. Så och det hade ju ösni att jag förstår inte än på hur han filmat kvällen framför det men ja, det så jag vet inte rätt. Nej. Men här hade gått en möjlighet att vinna hästen. The team members are Hanna Alkirbiova, Lenka Brislingerova, Nikola Grulichova, Kristina Janikova, Aneta Navratilova, Maria Pridalova, and Sara Alkirbiova. Coach is Hanna Verbova. Och tar det seriöst så är det ganska en som inte så högonstig i ösne eller. Ja, jag hade inte där bruka pengar. We are ready with the results for national team from Bulgaria. Så ska bulgarska landslaget, juniorlandslaget, ha kvarter. 5.65. Artistic value 3.6. 3.6. Execution 9.0. 9.0. That gives a total final for today of 18.25. 18.25. And added to yesterday's preliminary result of 17.85, it gives a total competition score for national team of Bulgaria of 36.1. 16,85 jar och 18,25 där till framsteg som vi kan. Vad var för det? Ja. Det är ordentligt gott så då. Det ger dem så samla 36,8 och det var det nu. En samförande framförsta som där hörde. Och man sa att det var glädjat att det sköt i soffan och ännu glädjare nu. Ja, nämligen. Och att en detalj där här var föttlig nu. We are now ready for Etar Elite from Bulgaria. Och vi får bara från en bulgarsk kollega till ett annat och det är efter ett juniorlig och heter Etar Elite. Ja. Inte landslig. Nej, det är det inte, nej. Och jag fick 15,25 jar och lika så stod inte i åtta någon heller.
Tar Elit ur Bulgaria och ett särskilt ungtling alltså Ja, så till. øyelig unga som skiller ut lavera. Her må det være nyere enda noen 14 år Tar opp til de Elit from fleste. Bulgaria. Och det är aldersmatchen. Ja, 14 til 16 junior. Ja. Ja. Så här var säkert goar, ordentligt goar ända för det är långt och rättligt goar. The members of the team are Aksenia Todorova, Denislava Nacheva, Vanessa Ivanova, Simona Ivanova, Ralitsa Nikolova, Maria Angelova, Ivena Kosnikova, and Joanna Encheva. Coaches are Savina Gancheva and Vanya Encheva. Man ser att det är Ja. lite det att den här ögonen är sin långskär och så. Akkurat. Det ser trutcher där främst i mynden här. Där är det. Öliga tonnar och Hetta så. We are ready for Yeah, the results for TJ Sokolvelki Tinek from Czech Republic. Så det karaktär. Technical value 4.1, 4.1. Artistic value 3.05, 3.05. Execution 7.6, 7.6, which gives a total final for today of 14.75. 14.75. Added to yesterday's preliminary result of 14.95, it gives a total competition score of 29.7. 29.7. Detta tjeckiska ligger rösten färger sen till 0,2 i mån till i jar och heter några som först kom ta sig. Ja, We are now helt ready säkert. for INEF Barcelona from Spain. Så är det ja. Spanska lige som är Teresenjoli. Ja. Det var här så Litvakro ett land. Men det är en blåa litren som är så Just stark det. i drakten. Öliga flotta drakter.
Ösne kraftmycket från inne för Barcelona ur Spanien som Ja. fick 16,9 IF Ja, Barcelona Spania from börjar Spain. spekla åtta sig fram för i åtten och hesar öliga goda så där. Och har en flotta serie som snär sig med Anton Lane har gjort. Och ölig med i serien. Och tar mäknade väl. Ja, och tar ösne också en huar och nog så jauna i hatt. Ja, det är det nämligen. Och har The team members are Packa in. Anna Mest packa Barbariva, in, ja. Candela Busso Vinagre, Cristina Cabrejas Mata, Ruth Cantero Tio, Claudia Coder Daño, Cristina Escartín Peña, Diana Mora Serra, Sonia Sapera Marimón, and Alisa Znamenskaya. Coach is Tanja Müller-Bossen. Ja, här har jag just på sjur utkänt att säkert som vi tar som att vi har någon det ser ut som det packar in. Så Ja. ser man öle väl här att det knatsar allt som det att det kan köra bli helt. Nej, att det var förresten trott av var orat då vi. Ja, men lite är flott. Ja, öliga flott. Och man kan så säga att det är nog inte vant för några lockor, har lockor det ur här. Nej, jag tycker det Det är har ganska jag ja sagt och ta uttryck i serien så vill jag ha att det är nog det som där får Till vi akkurat, ja. ner. Så We have the results for Etar Elite from Bulgaria. Technical value 4.8, 4.8. Artistic value 3.0, 3.0. Execution 8.1, 8.1, which gives a total final score of today of 15.9. 15.9. Added to yesterday's preliminary score of 15.65, it gives a total competition score of 31.55. 31.55. En atlet som ger framsteg Ja. mot Char. Här jag hade östra framfört öliga väl det. Ja. Ja. We are now ready for SKMJ Mantilla Joy from the Czech Republic. Ett juniorling ur Tjeckien. Och heter Ösne Sorli som man kan säga föringar klara att kappas vi morla minne. Ja, här så fick 15,2 Ja. Jar. Ja.
SKNG Mantilla Joy ur Tjeckia som tyvärr fick en öl här i början. Ja, det var en jamba som ordentligt. SKNJ Mantilla Joy from the Czech Republic. Men annars hade det gick väl. Det var härst att det var det är svin. Det är det. Och då vi har också med det du just galna. Ja. And the team members are Adela Bagarova, Lucy Krenkova, Sabina Sternadova, Sabina Kolochova, Natalie Dudova, Marketa Krenkova, Sarka Sedlakova, Nicole Hashkova, Karolina Peranova, and coach is Vendula Smerkalova. Man får lyfta hjärtan. Ja. Alltså det är så härst. Det är ordentligt härst. Ja, gåast. Ja. Så måste bara geva sån fäckskort uppåt. Nej. Så. And we have the results for INEF Barcelona from Spain. Technical value 5.55, 5.55. Artistic value 3.5, 3.5. Execution 9.0, 9.0, which gives a total final for today of 18.05. 18.05. Added to yesterday's preliminary of 17.9, it gives a total competition score for INEF Barcelona for 35.95. 35,25 man ska ta den. Ja, ta den. Här har målet till Taimon och kom på matchen. Kom på matchen. Ja, And now we are ready for Expressia from Russia. Och Talia som kommer in av golvet nu en grej favoriter kanske. En av dem jag för dem. Här är det bara 0,05 från Avra Fremst. Och i seniorbatchen. Russiska Expressia. Och i jar finko till 9,35. Men 3-0 blev överhallar av finska Leno. Ja, minutid. Ja. Improvvisamente il cielo schiarirà.
uppsätter och outgördar damer ur Ryssland, Expressia. Och nu får att här inte görs mer. Nej. Här var just slut till att Reina att få titeln som hamnsmästare i estetiska filmer till seniorbatchen. Och jag hade gjort det öliga gott till det. Det var spännande att se kvar kvarteren där. Kanske just nu väl nöjt där. Ja, tack så där. Helt säkert. 19,30 var det utgör och det är så öliga takt till att Leo som ligger framför har 19,35 ur Finland till minutid. Ja. Så får det så som det är händan här traditionella flotta serien eller kanske de mer experimenterande till Finland. Tatiana Filonets, Kristina Yuchenko, Elena Romanchenko, Olga Romanchenko, Anastasia Chernieva, Jana Sukukova, Arina Ten, Alina Vorontsova, and Polina Krusteva. Coaches are Falia Sigatulina and Ekaterina Dementieva. Här så tar vi det sin av enter från Expressia, alltså det russiska liet som just över golven och detta är absolut en av favoriterna till att We have the results for SKMJ Mantilla Joy from the så Czech färre vi Republic. att få stöd till Technical value tjeckiska linon 4.3, där vita nog att tar vi inte huvudkvarter. artistic value 2.85, 2.85, execution 7.8, 7.8. Total final score for the day is 14.95. 14.95. Added to yesterday's preliminary score of 15.2, it gives a total competition score for SKMJ Mantilla Joy for 30.15. 30.15. 30,85. Ja. 14,05 Jean där kan i rum 15 men tar man också om början så We're now ready Ja, for det är ganska nöjt att lugga Rhythmica väl. Perfetto from Estonia. ta mustache skulle takas vid. Ja, och det var så grött. Ja. Detta är så li ur Estlandet, Rhythmica Perfetto. Här finns 16,40 för framförslarna i inledande omfärden i Jar.
Rytmika Perfetto ur Estlandet. Og Kalvinje, GC Rytmika Gjørtes nummer 5 i år. nummer 5, ja. Fingo Sejan nummer 4 og ter rock vi atla at kanskje komme med kanskje nummer 3 eller fram nummer 4 som øysen i Estlandet. Jag tror inte innan så ska det rockar vi, ja. Ja, det är. För det så att om ta för att luckas där någon. The team members are Egesi, Jana Pernpo, Relika Pernpo, Annette Aunbaum, Lisa Patricia Caro, Victoria Valasevich, Carmen O, and Lisanna Lehes. Coaches are Maria Janovic, Katri Tumsalo, and Liesel Perlin. Och men vi söker ändå dokumenter av en flotton lite. Rytmika Perfetto eller kaste, ja. Så kommer vi till för en glädje och till två ting på nu. Det karteren till russiska linjen som är Arden. Och så inte minst Hanna Filmlokafella. Ja, som kommer. We have the scores for Expressia from Russia. Russiska Technical value 5.9. 5.9. Artistic value 4.0. 4.0. Execution 9.6. 9.6. Which gives a total final score of 19.5. 19.5. Added to yesterday's preliminary score of 19.3, it gives a total competition score for Expressia of 38.8. 38,8. Det är härsta slåa. Ja, det är härsta slåa. Tja, finna någon. Men det är ett näst otroliga väl att de har gått någon det. Ja. Detta var 8 Eva, han mest samförande framförsland vid oss. Ja, faktiskt. Atlanjaro i det här tid. Och där kör det så öliga sikkurs då. Please Ja, men welcome det var att vi tar så många finnar är det kanske bara avbjörande i så någon. Domaren och damer har bättre. Vi fortsätter så bara Finland till här kommer färjan. Han är Filmlokafella, Talio som vid färjan bättre känner som Hulta. Vi så när serier som Finnen Anton har gjort. Färjan fick 15,4 i George och team han är Filmlokafella och i golvet. Kom så HF. Yes.
Och jag tror att den hålls kokar nu hamnar Finnlagafälla Leo är vi Team Hammer, Finnlagafälla från the Faroe Tar var just sutt. Ja. Här som omfärden av Jag har där mäknat ordentligt väl. Och det är öde pressat dem och så det till att Lucas som att det är färjan och ötter så spänt. Där satt det nämligen undan kappingen att det var nästan bara när jag kände att Ja, akkurat det. Jag hade det Jack ordentligt väl till dem. Här var akkurat The team Akkurat småvägs, ja. Barbara Deppes Eriksfoss, Helt säkert skulle det vara nöjt där. Katrin Solrunardötter Varto, Bjärsta Sigvur Jansdötter, Björst Højdal Johansen, Merita Karadötter Petersen, Sara Alertjene och Anna Knudsen. Coaches are Eiström and Jona Kvannastein. Och det så jag Choreographer is Anton Leine. där sitter i soffan och vinkar till Asko. Ja. Ja. Ja, och så var det ta var ta färra och i första dansen innan så Ja. ta miste där. Ja. Där fick jag armarna Och ordentligt. Nej. Så var ju att We det have var the sett. results for GC Rhythmica Nej, men Perfetto. nu ska vi lycka så Technical value Tja, estländska 5.35, linjen. 5.35. Artistic value 3.45, 3.45. Execution 8.75, 8.75, which gives a total final for today of 17.55, 17.55, and added to yesterday's preliminary result of 17.4, we have a total competition score of 34.95. 47,95 till Rhythmica Perfetto ur Estlandet. Och det var tack lära för det. Ja, Här var det såg så bättre nöjt där där i det ända finko i. Ujar, ja. Så tar klarar oss bättre till finalen. Ja. Och nu är det We are now ready juniorlig. for Arthur Junior from Italy. Ett italskt juniorlig som heter Arthur Junior. Ja, det här fick gå 14,45 i jar, ja. Så hette är ut i att det är ända någon i finalen.
Italska juniorlige, Arthur Junior. Arthur Junior from Italy. 14,25 i jar, Ja. og altså et liv som førjer hava. Ja, som man kan ta sig vid, Ja. som man säger, men jag har alltid att Italia, alltså nu hes junior är faktiskt nog så goer mot också med sig för. Ja. Så det här kanske för att männa sig nu, det kommer att göra det. Ja, These gymnasts are ja, Beatrice Pelosi, det blir presenteret her. Sara Konstantin, Vanessa De Gaspari, Rebecca Toniolo, Mariana Filippuzzi, Asia Tassetti, and Greta Piovan. Their coach is Rimma Anisimova. Og det som nu får henta til at vi får karakteren. We are now going to ask all Howard. gymnasts to go backstage to prepare for the lineup for the award ceremony. Vi får komma till All the gymnasts karakteren both till from Havnar yesterday filmlagarna and nu, och det är today boyene som go är given ut nu backstage att filmlagarna skulle göra sig klara to till line up utemarsch. for the Ja. award Som ceremony. faktiskt är att det kommer ödlen. Vi får så öll för Allt linjen. för fjärde, så här är fullt av Det är fullt av golv som tar Ja. ju i stepahandan och medaljehandan We have the results for team Så är det Havnar karakteren till Filmlagarna. Havnar filmlagarna. Technical value 4.5, 4.95, 4.95. Artistic value 3.05, 3.05. Execution 8.15, 8.15. Total final score for today is 16.15. Det var helt fantastiskt. Det gick också så supergott så Adding to yesterday's preliminary result of Det är nog det största framstegen Ja. i Montreal som Nagali och i hessar kappingen. Hebra. Så heter flott. Och 31,55 tillsammans. Och För jag har ju i förra år haft som mål att på 15 och nu får det på 16 så just det, och det var så väldigt glädje att göra, eller nöktar att göra, vi är här på 15. Minute from Finland. Och det är då det är då fler hattarpunkter skrannar på nu, och efter det att följer färre på 16 i karaktärer, det nästa är Team Minitit ur Finland. Kalli som kanske utfra i Jar har bäst möjlighet att göra något vid russiska Expressia. ja och det här var också sera flott lite. Som är spännande att se.
nästan, ja, jag vet inte vad jag ska säga, flotta än idag. Ja, så alltså spölsteg och ser. Ja, halvgata. Här är fantastiska flotta filmlöjker ja. att sitta. Finska, ja. Och det är inte nivet om att utan att ta några från russiska linjen, men Asko är någon damer bättre än. Ja, serierna själva ja, serierna, ja. All the gymnasts, please go backstage. Ja, till Sean den är ju tabia filmlagare för att rum till Ja. inte så Members fire. of Team Nej, Benefit filmlagare. are Ja. Emmi Nikile, Adelina Sulkanen, Jannika Berg, Sini Nyhtylahti, Vivi Koski, Lisa Lepola, Elena Tiklen, Venla Nimenma, and Ella Raitilainen. Coaches are Tita Haikile and Taija Kukala, and choreographer is Anton Laine. Här kommer detta lite som Ja. ja, ligger här och så vänder hon så här och så för den under. Ja. Så Det är nästan öliga väl. Öliga väl, ja. Bättre, vi gör tog toppen till här. Ja. Det sa man. Detta lige är alltså 8 efter inlöjande omfärd vi We have the 8. results for Team Nu ska Arbor komma 3-5. Junior from Italy. Technical value 4.35. 4.35. Artistic value 3.15. 3.15. Execution 8.0. 8.0. Which gives a total final for today of 15.5. 15.5. Added to yesterday's preliminary result of 14.75, it gives a total competition result of 30.25. 30,25 till italska liget. Där färda akkurat framom alla filmlagare. Ja. Ja, här alltså We are now ready for Victoria from Russia. Nej, det släcker det här mer. Gör det. Ja, sen Heter junior. Ja. Gör det. Ja. Tajerot. Nej, nämligen. Gott det. Vi dansar en sån där Ja, det är. kvackligt. Heter det junior liv. Ja, det är junior Ja, och det var därför misstag. har tidigt neck fram. Tar det titsen fram. Och det som vi såg nu, det är Victoria som ur ligger Ryssland. främst och juniorn Friday.
åttalige tja Junior Bachelon, Victoria ur Ryssland, och man kan så kanske säga att här bara vi att det är det samma stövande junior och senior Bachelon. Ja. Att det är Ryssland och Finland. Ja, så kan pass. Men det är inte lika tatt Inte lika junior. tatt, nej. Och här är det alltså öliga goar och man kan ha öliga gott av golven ner där. Så man kan kanske rockna vi kanske att här för att vinna, men det kör inte till Och i senior Bachelon skulle jag inte helt glömma vi manglar stadigt landslaget i Bulgarien. Där Ja, var Östern det är akkurat det. Victoria är Alexandra Danilina, Anastasia Kakulina, Valeria Urypina, Polina Baranova, Elisaveta Matikova, Polina Shushina, Daria Melnikova, Arina Shishenina, and Irena Titenko. Coaches are Elvira Markisova and Tatiana Perish-Boshnikova. Choreographer is Anton Leine. Det som för hända nu det är att vi får kvarteren till minutid seniorlinjen och Egypt nästa. Jag tar nästan säga Egypt vi finna handelsmästaren nu. Ja, tar också ni. Visst är Bulgarien kommer allvarligt tror jag det. Ja. We have the Det är results alltså for team finska ligan minutid from minutid. Finland. Spårningen är de där färra fram om Technical express value eller inte. 6.0. 6.0. Artistic value 3.8. 3.8. Nu kan komma fem för finalen. 9.7. Här får fram om. Which gives a total final of Minutid ur Finland får fram om express 6,0 teknisk och det är högsta man kan överhuvud för. Kan man spåra till 6,0? Det ska ni halta vid. Det var flott. Finland minutid. Och 3,8 i listalejon och här kan man få 4. Alltså det stod det. 38,85 tillsammans för insatsen i HM och finsk och Askvarn i allt det grada vittar nu. Ja, jag halta. Men det var ösne fantastiska flott. Det var det. Alltså EU går sant. Ja. Lika här kommer man att Nu kommer det ett litet här. Och att det är enten. Yes. Ja, det är sannförande enten och färger upp i kötten trapporna. Så får vi börja. Vi skulle få en minut till ett annat. Nej, till det spanska livet. Rytmika Cartagena. Cartagena och här är ett manfolk. Här är ett manfolk. Ja. Hette det som är halvt mindre sen det brunande minne om tarvafäktar. Ja, just så ja.
spanska liga Rytmika Cartagena. Ja. Det var ett lag som fick 3,2 i Charlie lite så misslyckas. Ja, misslyckas, ja. from Spain. Det ser mest är att det här var ett manfalt vi allinan och det här Ludige Latei har Ludige flöj år. Och men som skilja länen så blir det nog omskipa i kappingen framöver till HM att Dronche nog inte kunde vara i sommarkapping eller att det var sån en annan kapping som vi blandade i. Så det var ett Så det för var- kvinnlig och ett för blandad. Ja, så är det här vi skilja länen. The team members are Fatima Tobal Rojas, Carmen Tobal Rojas, Marta Mula Torrente, Santiago Rodríguez Sanz, Alba Montoro Almendral, Ainhoa Sanz Garcia, Silvia Arenas Rodríguez, Celia Armada Martínez, Mariam Lozano Olivares, and Noelia Esparza Guzman. Coaches are Isabel Fernandez Heredia and Rosa Playa Puche. Choreographer is Cristina Martinez Velasco. Ja, detta var alltså framförande av spanska linan Rytmika Cartagena. Ja. Och så är det att vi skulle ha karaktärerna i russiska linan och juniorlinan som heter Victoria som satt i soffan The på Arne. gymnasts remaining in the hall, please go outside. Det blev vi röna få filmarna för ut. Det blir så right så now. öjligt att dela på det ut. Det vill jag sucha. Det vill jag Right säga now. sucha. Det är Thank främst you. och ligen säger Ja, jag nu. men så att det skulle ha 400 och folk i en kö utanför här så tema samskipas och tema börja på en väg. Och så är det ja som jag nämnde den karaktären till den russiska liga Victoria och har vi skilta lämnan att det kan gott ta lite sen att det är en avvis utsämja i mitten domarna om vad för karaktär Det liga är ska öde ha. spännande att det är främst alla ska ha karaktär. Ja. Och det kan gott ta Det kan säkert ta kan låt ja. ja. Och ta det blir utsämja mitten domarna så vad så? Så mötas då. Så måste mötas och tås om det som kan du säga som inte har säga och Och så okej. kan få och så. Ja, nämligen. Men tema för att komma kvar lite tror jag att är då jag sucha ner We bordet have the här är det. results for Victoria from Russia. Technical value 5.85, 5.85. Artistic value 4.0, 4.0. Execution 9.35, 9.35. Total final for today is 19.2, 19.2. And added to yesterday's preliminary of 19, it gives a total competition score of 38.2. 38.2. Komma 2 steg till Victoria, russiska juniorlige. Då slett inte Det var ju inte nej. nej, det var så inte. We are ready for Team Och att Amelie de from ser Denmark. faktiskt inte så Nej, mycket ut. nej, men det borde vara alltså inte bättre det än jag. Ja, och jag huxar kapitlet inte så hört att de passar. Nej, Inte så tajt. inte så tajt. Hitlig är 2,5, 0,25 8,4. Alltså om den att han är inlöjande i Jan. Att han går Oh, ja. 25 så till Ja. Jan. Ja. Ja, Ja. men nu ska vi till utanför så thanks till Junior Lee, Team Amelit.
danska juniorlige team Amelit, ett lag som har fått 15,00 för framförslarna i inledande omfärden. Ja, det är gott dansligt. Här är det mästare i Danmark. Och här var Lutische näkna för i internationella capping. Och juniorlinjen i Danmark sitter och här var klarar sig bättre än seniorlinjen. Ja, jag kan nu gå säga. Ja. Så 2 juniorliv i finalen och inte av Members of seniorlinjen. Team Amelit are Anna Bettina Tornmark, Ida Ved Lykkebo, Isabella Rosalina Eiberg Andersen, Lea Esmund Steffensen, Maria Dølweber Melchert, Maria Gry Pedersen, Nana Herbst Heinrichsson og Sofie Skotte Worm. Coaches are Janne Hjelsted and Marianne Lurk. Choreographer is Christina Nord. Och nu är vi så kommit här till att vi har bara 2 lag efter som skulle ha golvet, ett seniorlag och ett juniorlag, och man måste säga att det är 2 av de här fravligen som vi manglar. Det är landslaget av Bulgarien och senior och minne till junior liget i Finland. Technical value 5.45, 5.45. Artistic value 3.5, 3.5. Execution 8.85, 8.85, which gives a total final score for today of 17.8, 17.8. Added to yesterday's preliminary result of 17.2, it gives a total competition score of 35.0. 35.0. Här var som gör framsteg. Ja. Störst framsteg. Helt säkert. 0,6. We are now ready for a national team from Bulgaria. Och nu är det så att landslaget i Bulgarien kommer att golva senior landslaget. Och här har en tunga uppgave om det här att läsa blev hemsmästare. Jag har alltid det talat mig fram till att här skulle få 19,9 för dagsens framförsel. Kan säga du där? Ja, det har jag aldrig hört om för en näkar finns. Okej. Så det är det röjligt jag tror på. Så får det så tja. Ja. Miss behind the world ahead, and there are many paths to tread through shadow to the edge of night, until the stars are all alight. Mist and shadow, cloud and shade, all shall fade. All shall fade.
bulgarska landsliga som undan hese framførsene har karakteren 9,00. Ja. Og ter skjutja ut av glede for sine framførsler. Ja. Onkel Gretter. Ja, og bare glede sikkerstøyta ivesteie. Ja. Latta är alltså. Og i ötlen gåen. Det vita som är att han nog inte kan chansa vinna. Ja. Men han kommer så högt upp som där är då. Alltså det är röda flott. Ja, och om vi tittar på så är det alltså i löten så läs att det finska minuten som är 8 vi 8,85 och så är det russiska Expressia vid 8,80. Ja. Det var det 3 plus till Bulgarien visst det. Ja. Visst är ju att I bästa fall. Ja, i bästa fall. Ja. Ralitsa Gajcheva, Mina Asenova, Kristalina Atansova, Kristina Mihova, Greta Hristova, Alexandra Stefanova, Veronika Simova, and Simona Yakimova. Coaches are Kinka Georgieva and Preslava Vulova. Så vi Leo vi seniorerna och vi tar åttans Leo efter men Arne vi kommer till det finska juniorliga cha minitit fellan. We have the så skulle vi ta results for Team östligt Amelit from Denmark. danska team Amelit. Och detta var det här som hade vunnit i Danmark. Ja. Ja. 4.75. Och det här har tidigt öjligt fram. Kan man säga. Det är en ölig framgång. 3.1. Execution 8.0. 8.0. Total final score for today is 15.85. 15.85. Ta danska team Amelit har alltså tidigt 0,85 fram. Det är öliga flott. Det är också det högsta garderingen det här finns näkande. Ja, det är så vet du nog kommer något till hit. Ja. Ja, nämligen. Kanske inte så gott jag seniorer men ja. Det är Ja. men det ser flera infraskant utslutet där. Det har varit ganska tidigt långt fram än We are now ready for en senior i Chaharjona. Ja. Men så vi kommet til største lige i det, eller faktisk i høver i så har en kappingen i Estetiske Konfirmation. Og jeg må si at Håvard er kanskje ikke ligger til en opplagt hemsmestertitel, 18,65 undan dagsens framførsel. Så er det slett ikke galt enda vi minner til i Finland. Pura sikkert. Och man vet inte, det kan hända så vant. Ja, vi tar sen helt långt. Ja.
Finland, min personliga favorit framförsta tja juniorn i Sydjoin. Här är så fantastiskt gott då. Lykten är särskilt där då på lykten där det står runt det är öjligt flott. Ja, men man sitter som en man också och bara det skixar. Ja. Tar det av att spänna öjligt när kroppen någonstans. Ja. Så är spårningen kostar näck väntan framförslan räcker till. Ja, det blir öjligt spännande. Jag alltid check för backa gott alltså. These athletes are Camilla Berg, Ronja Hakala, Ita Harju, Misa Kaupila, Venla Lampo, Vivi Sofia Minkinen, Jasmin Nimele, and Siri Puska. Coaches are Titta Haikile and Taija Kukala, and choreographer is Anton Leinen. Nej, allvar. Ja. Anton Leinen. Han som alltså hever just kanske då 6 av serien. Ja, och 6 av senior-serien och 4 av junior-serien. Ja, touch av 4 serien. Ja. Det är också imponerande som Maver. Och på We have a score for national team from Bulgaria. Landsliga. Technical value 5.75. 5.75. Artistic value 3.8. 3.8. Execution 9.5. 9.5, which gives a total final score for today of 19.05. 19.05. Added to yesterday's preliminary result of 19.0, it gives a total competition score of 38.05. 38.05. Landsliga Bulgaria för alltså 38,05 steg tillsammans för hessa HM-kappingarna och här vi är kappingarna som är avgjort men det är alltid att hon var framan undan där först. Tog att hönsmästaren är skulle vi inte till Ryssland för att finna men till Finlands minnetid. Ta Leo som var av golven och ja faktiskt så två alltså det var ett li i mitten minnetid och ta finska och ta bulgarska landslag som akkurat har finns karaktär. Ja. Men vi kunde så utifrån stäffästa att det är Finland som är hönsmästare. Här är hönsmästare vi 38,85 och så halvtid då jag såg att Expressia och Ryssland är nummer 2 vid 38,80. Yes. Och Bulgaria för 3 platser vi 38,05. Ja. Och 3 platser till Bulgaria. Du säger det på den vägen här börjar att Bulgaria är ofta här uppe men det här var ångande till att vinna. Nej, det var ju så. Ja, efter det sfära. Det kanske inte är ärligt, självt om det är en öde flott placering. Men det är ganska det vi att det är ganska shape så serier och göra serier som kanske minner om kanske inte framan undan och är framan undan. Och drakten är ganska det var ofta ändå nytt där. Så där få att drakterna skulle rigga till tema som där kör på och det är ganska alltid så inte en ordentlig önd kanske alltid köta med. Nej, just så. Men filmgalia är där öde väl fyr. Men drakter och har och allt det till ju ösnen vi i hålldarmenten ja, det gör det. Ja. Och där kan man så ta som orättvist att det kommer till pengar och framvägs men det är det för så vitt i öllmötet grön. Ja. I öllmötet man text vi. Det är det. Men flott är det alltså tror vi har. Det är flott. Öllom för dem. Anna bra så vi har till bulgarska landslag och i seniorbatchen. Ja. Och så manglar vi självan till att få karaktären till Minitid Juniors. Ja, för jag får att kappingarna avgjorda, men alltså undan tajmen karaktären så kunde vi så kvar fall stäffästa att Åtali tar ett Victoria ur Ryssland. Ja. Och det här lite nummer 8 lötne vi 38,20. Så det vill säga, ja, nu ska man ser inte briljera vid min rockning här. Det går självtan väl, men i öllom förum skulle det här finsko, ja, det här var så att 18,65. Det skulle få Nujan och näka väl. Ja, det är inte så med trejter som Bulgaria. Ja. Det är så spårningen om det här något här. Och här ser det till att det är tossas inte att slå fram här så att det är några domar som är lite ner. Ja. Men är det ganska lyckat skulle få juniorkarteren upp på plats. Alltså min tid sitter i Finland. Det är ett fälla som är öliga känt. Och ett annat fälla. Ja. Ja. Och de har bäge låtit ju när kvar i hela kappen. Vad som säger skap.
Detta här som vi såg nu alltså, ja, nu minns jag akkurat hur listagrann hese domarna ju, men det ska i alla fall en av huvuddomarna som ständer här vid taskene. Ja, det kunde gott vara det. Och i Finland är filmlagen öliga välomtökter. Man kan ganska samarbeta vid fotbollen i förrjön. Att filmlagen är en av de bäst lutto utdragen här. Så det är öliga negativa för dig och sina vänner. Ja. Ja. Och det är just det här vi det finska att vi vet att för att ta som seniorerna nu är han kappingen outgjort att minutid levererar en serie och framförsel fullt man ser kanske som man tycker Expresso och Ryssland att här är så samma stöje men så ger minutid Ja. ser Eka. Ja, det ser Eka till. Ja, Kredarina. Ja. 5.8. Så är det junior. 5.8. Artistic value 3.7. 3.7. Execution 9.3. 9.3. Which gives a total final score for today of 18.8. 18.8. And added to yesterday's preliminary result of 18.65, it gives a total competition score of 37.45. 37,45 till minutid. Det är nog till ett annat plats. Så är då jag såg där så är det alltså russiska Liv Victoria som är hemsmästare i junioren vid 38,20. Finland minutid juniors är nummer 2 vid 36,45 och om inte halvfall så är Bulgarien junior landslaget av Bulgarien nummer 3 vid 36,80. Alltså är det samma topp 3-linje bägge junioren och senioren. Månen är bara Finland sträck fram i seniorerna, medan Ryssland fick första plats i junioren. Hvis jag ska sägas helt stort så är det Finland och Ryssland som är hemsmästare i Statskonfirmation i Finland. Det är det. Och det som kommer att hända här inne i utdragshallen We will av now Holse welcome the participants in the competition. själv stejphandlaren och nu är det som vi kallar för utmarscheren som tar en inmarscher. Ja. Nu får vi att söka alla filmlagarna av galvanon som har framförst och Österrike kommer först. Och så är det Bulgarien som alltså fick ett 3 platser i Hanjar. Bägge för junior och senior. Det som är att skilja lämna nu det är att det blir en avgång på ödlänner så det blir bara flott för ut och ja. 3 länder som kommer in är Kanada. Och Kanada har haft ett liv som heter Rhythmic Expression så i finalen i det. Så kommer Kina. Och Kina här hade så ett liv i. Och så är det Tjeckia som har flöjde. Jag ska inte minnas det skulle näck, men det hade näck. Näck blir ju Tjeckia. Och är det näck blir ju Tjeckia, ja. Och så kommer Danmark. Som har 2 junior i finalomfärden i det. Och det är jätter ur går på det just där som bära kätten framför det. Som bära kätten. Ja. Och så kommer Estland som var det hej Florida Levy. Och här så vi så med färger gänga in. Så vi då att en uppgång här vi så att Ryssland junior Victoria nummer 8 8,2 sten. Finland minutid juniorliga 23,45 överplatser. Och nummer 3 i HM landslaget av Bulgarien vid 36,8. Och färger här var så jag är Livi. 6 liv. Och här kommer så
Halva Finland som var galven och så är det Finland som alltså är en heimsmarschare och en junioren som blev nummer 2. Jag kan ju rätt så manglar där framme så kommer 4 London. Ja, så här var riktigt stivor. Det är pura sikkert. Ja, det är det just. Så hade jag att vi nog för att börja att få nej, heter framme i finländigar som gäng. Det här var sån östen. Det var så mycket liv. Här kommer så Italia. Jag vant att det blir en lagda reka. Ja, här var väl upp att de var i det. Det är pura sikkert. Vi såg en av fyrkibaren och gängor att fram här. Och bara få alla mottagarna är riktiga och nästan vi på en annan med det samma så. Och med det här händer så är Japan också kommer in i golvet. Nu kör vi plats för Japan. Vi backar fram i sin heimsmarschare. Ja. Russland kommer här. Nu börjar det komma in. Ett land är efter. Ja. Och man borde veta vad för land det är, men så kör jag på överligt. Vi har Österrike, Bulgarien, Kanada, Kina, Tjeckien, Danmark, Estland, Sverige, Finland, Italien, Japan och Ryssland. Ryssland har också räcka näckliv i. Det var imis flitas för att få alla filmdagar. Ja. Men den är flotta inrättningen. Hon är bara brakta ut sin där. Så kom det första och till sjövande Spanien. Ja. Så standar det ju till 400 och först filmläggare och 13 Nilsson London som har låtit i HM och i estetisk filmläggare 2015 som är väl i Färjön. Spanien, Ryssland, Japan, Italien, Finland, Sverige, Estland, Danmark, Tjeckien, Kina, Kanada, Bulgarien och Österrike. Och jag kan en filmdagar in. Ja. Det här skältene var framme i slott för på ett Spanien är det också som vi har haft några i. Ja. Så tar det utlätt Nu att har det jag att det kommer på plats. så börjar det Richard sin driv efter allt det så att det får bättre plats. Det är öppna för dem sera flott. Jag så chatta här så här filmlagarna chatta här. Efter en stor löta. Och att kappen nu inte så väl lösna. Stor och så vill låta i första filmlagen. Thank you so much, everybody. It's been a fantastic experience. We are now ready for the Junior Competition Awards. In third place, national team Bulgaria with 38.05. Juniors, sorry, yes, junior. Ja, det är alltså Bulgarien, junior landsliget av Bulgarien som får 3 platser i HM och i estetisk filmlagen. Och så är det, om jag inte tar väl, så ska det gärna vara ett minitid, Li, från Finland, som ska komma upp som nummer 2. Minitid juniors som fänker tillsammans 33,45 steg i det, men det ser ut till att vara en förvirring och här är skiljer inte helt. Det är inte jag med skåa kvart är hänt här.
In second place, Således. Minetit Juniors from Finland with 37.45. Ja. Finska leien. Minetit Junior. Og Leifjellene til Tøymen har så vunnet seniorerne, så finnar kunne være velnøkter. Helt sikkert. And in first place from Russia, Victoria with 38.20 points. Russisko heimsmeisterne og juniorbatchen, aldersbatchen, Victoria. Heimsmeistere og Estetisk Konfirmløyke 2015. To hand over the awards, please welcome Katrin Abrahamsen, Competition Director, Peter Elias Pedersen, President of the Faroese Sports Association, and Alexandra Tuumala Hantonen, President of IFAC. Ja, og det så tre folk som hanta, og det Katrin Abrahamsen, høvesfyrskipper i AHM i Estetisk Konfirmløyke i Førjun, som hantar brons- og høyersmestjene. Så igjen det Peter Elias Pedersen, fortsatt i Idrottarsambandet Førja, som hantar silvermestjene. Og det navnet ferie tyverre ikke at endresaka, men det hun øyder Alexandra, og så øyder hun tvei finske navn at hun fortsatt i IFAC. Ja. Men som skilt alene, så har de haft fond å gjøre. Og en nødt valgt. Ja, jeg synes men det er skilt det. hon fer lukka som høyeren, som han som fer fra. Akkurat ja. Og IFAC, det altså fellesskapen som skipper fire. Ja, som 18-4 estetiska filmer. Ja. Just så. Og så kunde vi kanskje sagt oss inte om sig här höjersmärken och allt detta bomärke och det som det som har varit man säger attorgängande tema och i öllnes ner och det så att det allt framlagt och snige vi överjon. Ja. Och om inte det är helt fel så det Eiström som vänner tja Havnar Filmlagafella team Havnar Filmlagafella som har snige vi ta några bomärke och ta imenta alltså en filmlagare och färja och janar. Ja. Och höjs flott där. Ja, och höjsmärken och gjort efter bomärken och allt ur glas. Ja. Och det så Mikkalinan glas som har framlagt glaslutna. Här så vi så Hansmarsteinar och Estetisk Konfirmløyke juniorbatchen Victoria, Victoria ur Ryssland. Nummer 2 Minetit ur Finland och nummer 3 bulgarska landsliget. Och nu tar vi nu kommer de tre innatter och de skulle så se att det här var kursvitt stejp och det att det samma bomärke och det just ur glas. Och så är mycket lite, och är mycket lite, ja. Gott silver och bronsa stejp. Det så jag vet russiska att det otroligt flott. Fast flott. Och så får vinnaren hanta ett kvart attrat. En Eika. Packar vi Imson. Ja. Det plejer det ofta här va. Och det var akkurat om Västlandet och akkurat från Västlandet nu. Allra helst ja. Ja. Let's give them a round of applause. Nummer 1, 2 och 3 och juniorbatchen skamlen om här galvanon nu vi tar outdraft HM och Estetisk Konfirmløyke för juniorer fisk. Här ser man god stejpe. Ja. Det är flott. Jag tror att Örvisen till Ronny. Ja, jag vill se några glasfyll. Det är inte. Och så med juniorerna Thank you, juniors. Nu kunde juniorerna färra av att skamlen om. Och så det självant stepahandlaren till seniorerna. Det är som landen skulle upp men Please come back. We need to play the national anthem. Please come back, juniors. Ja, här är självant ett misstag. Nog tror det blev via stand. Ja, jag hade det. Jag råkade att här måste ha prövat för dessa damerna där. Akkurat. Detta var ett misstag, men det är så gjort att jag det helt cool. Ja. I'm so sorry. Så skulle det rösa sig.
Thank you again, juniors. Så finner vi allt upp på plats och just på rätta matan vi russiska tjåsanchen självande nu Ryssland hemsmästare i estetisk konfirmation i juniorbältsen. Och så för att vara just klart till att handa hemsmästare höjrsmästare till seniorerna. In third place, national team from Bulgaria with 38.05. Som tja juniorerna det Östne Bulgaria som får 3 platser tja seniorerna och det alltså landsliga vi samlar karakteren 38,05 för Bergenlöjande och framförsna i det i själva finalen. Här så jag öliga välnökta. Det gör det ja. Men det här ju finns ju öliga hur han karaktär. Ja. Och på 8-3. Ja. In second place, Expressia from Russia with 38.8. Ören platsen Expressia ur Ryssland ösnar vi öliga högen karaktär 38,8. Vi driver oss då om några för att klara tacka här. Jag tänker nu kan komma 5. Alltså. Det var en öliga hörkapping. Ja, och det var ju så bara att jag avgörande inlöjande ner. Italien som var hemsmästare fick bara 0,5 mer än hetta liv i jar. Men alltså Victoria ur Ryssland. First place and world champions 2015, please welcome Minetit from Finland with 38.85. Och hemsmästare Minetit ur Finland som tillsammans fick 38,85 steg. Vi kunde så lycka tacka tror jag att du driver det således att hemsmästare Lie fick 19,35 och Kalie som tar högt på att russiska här fick 19,30 och i det fick Bergeline 19,5. Ja. Så det som man kan säga att avgören fall och jar. Ja, faktiskt ja. Och i inlejande omfärden där Minetit bättre än Expressia. Please welcome Ellen Johansson, President of the Faroese Gymnastics Association, Björn Karlsö, Minister of Culture and Sports, and Hein Mortensen, Mayor of Torshavn. Och som tja juniorerna är tror in att hanta det Ellen Johansson, forskarna i Finnlaga sambanden som hantar brons och höjrsmässene. Det Björn Karlsö, landstyrsmästare i Mentamalen, som hantar silvermässene. Och så det Hein Mortensen, borgarsörj i Havn, som hantar gott höjrsmässene. Och om vi så för att oss om det här dessa karaktärerna där björs 38 alltså alla tre linjer som stannar här lite om man för 38 för två framförslar det vanligt. Alltså jag har gått ofta väl kapping här till Lie alltså uppe på båten och igen. Så jag hade också ovanligt för så högt som Hesel döms ett Lie fick 6,0 teknisk gång. Det är inte ofta det här. Det ser man inte ofta. Det är högsta man kan få sig då. Ta allt fullt först som man kan. Så och det var fantastiskt att de domare och sånt där. Ta i allt vi som man ska ha vi ja. Man simpelthen inte kan sitta och kräva mer. Inte. Nej. Så jag hade hållit sig stöd i öde högt ja. Höjderen i högtene ja. Han i topppunkt nu. Ja. Det är ju hattarpunkt i alla kappningsne. Vi har funnit handsmarsarna och medaljehandan nu. Där har finns ju en höjrsmästare om halsen och det nästa som händer till att få heter här Steipe som alltså höjrsmästare är just efter Bomarström som Eiström. Men jag inte har filmat för det här snitchega. Och allt är ösnä ur glaset. Och det är något som skiljer landet att det ser utgången inte är vanligt att sitta och stejpa ur glaset och höjrsmästare. Nej, det är inte så vanligt. Ofta pedar han också sådana stora höjrsmästare, stora rundingar och metaller, men inte glas. Så på att han kan man säga att Finnlaga sambandet och fyrdagarna till HM har varit särskilt för att det också nog skulle minnas till att det är en för varje färgen. Akkurat det. Och Östne färger är ett särskilt land i sin uppe. Alltså, och vi är inte så fjärskåte som vi gör det. Så det är så att Östne har ett särskilt minne härifrån.
så vera nummer 8 og 2 og 3 i heimenom, tja senioren i estetiske filmer til høyre av avskåren om en affär. Bulgaria og Finland, så gjør jeg fikk meg ut. Til russiske det mer... Reserverere, ja. Jeg skal akkurat bruke året reserverere, ja. Ja. Hinner vinka og hatigere halvdere nå, heter livet, Akkurat. medan det russiske helst lukket. Finsk Kjølsanken for finsk og heimsmesteren 2015 og estetisk om filmleikeren. Minnetid, felleie minnetid ur Finland. Och nu tackar där selfies. Man ska fänga lötna, ja, det ska man. Thank you, seniors. Ja, det skulle lycka tacka en selfie Ja. och teater i Bulgarien. Det är kört lite när ända. Så, men det är själva till en öjlig latte att det är i sig. Ja, helt säkert. Och vad säger du där, Björn? Är detta filmleikare som filmleikare själv? Hur ser det att ha sitt här och Thank you, säga? Helt otroligt, alltså. En helt otrolig upplevelse. Och särskilt att jag också alltid spatsar väl av. Alltså, det gick inte så otroligt väl, men det är också till att fyrökarna här fyrökar så det väl. Att det var väl fyrökar i går ranking, which is awarded to the countries who have performed best in the World Cup competition this year. We start with the juniors. In third place, Estonia. För att det är Ja, det är ofta gör det så är det eka höjder hvis det helt också imponerar och så där. In second place, Russia. Det är att höra att landet som det är. Ja. För kan jag säga om för bäst och framförsler alltid. Ja, det var också samma in. Ja. And in first place, Finland. Kanske inte så överraskande Nej. att Finland tar första plats i här som. Men Estland som har gjort positivt överraskande Ja. hälsar kappen. Man vill kanske tro att Bulgarien från stand det här men att trea platsen men Estland är också just ordentligt väl. Och det kanske också för att höra att Estland är via ett ordentligt To kapitel. present the awards, please welcome Katrin Abrahamsen, Competition Director, Peter Elias Pedersen, President of the Faroe Sports Association, and Alexandra Tuomala Hantinen, President of IFA. Och de får så en höjer Ja. förslante för att vara ja, kan det ta ranking kan man vara ja, hur det Ja. ta bästa alltså Det har alltid alltså det näka vi att ta bästa framförslar som har varit Ja. per land. samla sig i Ja. Atlanta. Ja. Ja. Och det är just som vi hinnon stapeln och hörsmästern och allt det som här till höger att det är just ur glaset och vi är så hanta av någon omboje för landet. Ja. Det är alltså till London som har haft samlat sig att bästa framförslar till Heimsmästarkappen 2015 och det är Finland som är det bästa.
en av hörst finska tjåsangen, alltså Finland som nummer 8, landet som har haft samlat sig bäst och framförslut till hessa kappingarna. Nummer 2 Ryssland och nummer 3 Estland. Och det är alltså i junior-bältchen. Och man ska lösning ha ta samma för Thank you very much, senior-bältchen. juniors. Och medan juniorerna gänga upp på plats så halt är att vi på för i alla fall lycka att Huxberg med att köra seniorerna in och så framvägs hur vill du man ser tacka samma moment. Ja, alltså jag alltid att helt säkert att fyrrökarna är öliga glädje i fyra kappingarna och allt är inte så otroligt väl och stöjer så högt, allt är så flott. Och där man tosar vi filmlagarna och vänjare och så det är öliga väl nöjt. Så jag alltid att det blir en fantastisk upplevelse för början. Helt säkert. Och det är ju en kapping som är kan heter spanjolarna som är vera sida i kan man säga för bästa framförsel att se platser. Ja, seniorerna, men det hade sen den kappingen också räkna. Det är ju det största tilltag som ett anstag ser samband till steg 4. Och det är ordentligt väl Lucas som det är allra viktigaste för Katrin Abrahamsen att det är lite ettna så väl. Och hur arbetet öden fram mot oss när Lucas igen 2012 på vi fick och tror jag. Ja, jag tror jag. Har vi fick på kappingen. Ja, Finland för andra plats i seniorerna. Hur har Gita för första platsen? Det rocknar nästan vi att det är Ryssland. Ja. Ska vara löje. Ja, annars löje. And in first place, Russia. Ja. Ryssland är så talantet som för samla bästa framförsna till seniorerna. Finland för andra platsen och Spanien för tredje platsen. Det säger kanske också syns om Spanien. Ja, det är akkurat det som vi tåsar om att det virkar som det har tidigt sig fram. Det har varit över för 2 och goalie nu. Och det har helt säkert bättre sig det sista åren. Det är något östtest det vill jag höra här. Present the trophies, please welcome Björn Kalse, Minister of Culture and Sports, Hei Mortensen, Mayor of Torshavn, and Alexandra Tuomala Hantunen, President of IFAC. Och nu skulle vi så att det här var russiska tjåsangen tar ju mynter är ticknar och att det är kommit upp på plats så vill vi hälsa flatchnon och tjåsangen i spalt. Thank you, seniors.
Congratulations, all the medalists. Thank you for all the gymnasts and judges and organizers. I would like to ask Katrin Abrahamsen to come here, please. Katrin, please. The competition director, Katrin Abrahamsen. On behalf of IFAC's 2 days ago elected new president, Mrs. Tatiana Miroshnichenko, will give IFAC's thank you for Katrin. Det alltså kan nutja forskvinnan och IFAC som hantar Katrin Abrahamsen en höjer för att ha steg för och för skipa. Det är en högsigruppare. Ja. And now we have had wonderful competition. I personally would like to thank all the gymnasts and coaches and teams and IFAC members of these wonderful years. I declare this 16th World Championships now closed and thank you Faroe Island. Det var alltså framförande forskningen i IFAC, fällskapet om att han för estetiska filmlöjk som lyckas som avslutar HM och estetiska filmlöjk som alltså i 2015 har vi varit helt i Färjön. Hon tackar ju för och tackar ju Ösne Katrin Abrahamsen för skipanna. Hetta var så HM och estetiska filmlöjk. Färjar har första sinne, vi väster och tydligare kapping och hevron Hilnas särskilt väl. Första linje ända och avviga vist av en 13:e plats och 11:e plats och hemsmästare i juniorbatchen Victoria, Lia Victoria ur Ryssland och seniorn Minitit ur Finland hemsmästare. Vi tackar för det, men långt i morgon utrådter att skråna ut 3-2 efter det och Vicky och Antletten. Tack för det. Sendingen er sendt i samstarve vi Eik og Norges Bærekasse.